Vad roligt att se er. Tobias Karlberg heter jag, precis som vi hörde här i inledningen. Jobbar här i församlingen och det är härligt att vara tillbaka. Jag kommer ju precis från semestern där och det är inte alla som är en sån fantastisk arbetsplats som det här. Jag vet inte hur ni känner, har semestern varit god mot er? Har ni fått till den där vilan? Det räckte det eller känner ni så här, en dag till? Ja, det har varit bra. En vecka till kanske. Ja, men visst är det skönt att vara ledig och slippa oroa sig liksom. Slippa oroa sig för vabbdagar, slippa oroa sig för liksom glömda gympåsar. Slippa allt det här liksom, vecka, klocka, tid, stress. Det är ganska gott att vara ledig. Alltså, vad skulle hända om vi tog, kanske inte ledigheten, men känslan av ledigheten. Om vi tog den här vilan. Mer i vardagen. Vad skulle hända med våra liv då? Skulle allting bara skita sig här också? Eller skulle våra liv fungera? Vad skulle hända om vi tog mer, inte liksom den yttre vilan, semesterdagen. Men det enda man behöver göra på semestern, nu har vi massa krav liksom, men på semestern har man två krav. Det är glass, eller hur? Det är så. Jag tänkte säga glass och bad, men nu blev det tre saker här. Men har man bockat på glassen en dag? Vad har vi för måste då? Det blir en vanlig semesterdag så här. Okay? Nu ska vi hinna med allting vi ska göra idag. Har vi ätit glass? Check på det. Har vi badat? Check på det. Ja, men då är vi klara. Eller kanske besöka någon gammal ruin någonstans och titta på stenar som har fallit ihop. Så är liksom, klart liksom. Men så kommer vardagen med så mycket måste med. Jag undrar, måste vi verkligen, även om vi börjar jobba och fortsätter med vardag och så, måste vi verkligen lämna den här inre vilan när vi går in i terminen? Jag är inte helt säker. Så här års brukar ganska många kristna känna ganska dåligt samvete. Jag borde be, jag borde vara duktig, jag borde ha gjort det, och jag borde prestera det, och om jag bara hade gjort det, och jag tänkte ju allt det här liksom. Och det är möjligt att alla människor känner så. Jag borde fixa staketet, klipp häcken, allt sånt där. Det är ganska många som känner dåligt samvete, åh vad jag borde ha gjort mer. Och också känner så inför Gud. Tänk om jag bara hade presterat mer inför Gud. Och det är ju jättemärkligt, egentligen. Jag vet inte varför det har blivit att vi känner och tänker så. Men jag tror inte det kommer från Gud. Det skulle jag vilja prata om idag. Att jag tror att det inte är. Men att det första som Jesus ger oss när vi kommer till honom i vilan. Därför kan det vara lite märkligt, tänker jag. Jag tänker på mitt eget liv, kanske ditt liv också. Att om det första Jesus ger dig vila, varför går jag omkring och känner dåligt samvete över och stress över att jag inte har tagit emot hans vila? Det är ju lite märkligt, tycker jag i alla fall jag. Vi läser, Jesus säger så här: kom till mig alla ni som arbetar. Flesta börjar arbeta. Kom till mig alla ni som arbetar och bär på tunga bördor. Så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär mig. För jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är mild och min börda är lätt. Jag undrar varför det blir så lätt. Att istället för att komma till Gud, och det första han ger är liksom vila, så känner vi oss stressade över att vi inte har tagit emot vilan. Och så känner vi oss dåliga inför Gud, och så går vi ännu längre ifrån hans vila. Jag tycker att det är lite märkligt, och jag är inte helt säker på att det måste vara så. Jag tror att det går att leva på ett helt annat sätt. Att komma till Jesus och ta emot hans vila. Funkar det verkligen, va? Att få emot hans vila? Funkar våra liv verkligen då? Kan vi lita på det? Jag undrar om litar vi verkligen på Gud? Att om vi gör det,
att om vi börjar med att ta emot det första han ger oss, vidare med hans närhet, kommer våra liv fungera ändå. Är hans ord verkligen milt? Är bördan verkligen lätt? Är det så? Ni vet att på Jesu tid, när han drog den här storyn, då gjorde man så här. När man skulle lära upp liksom, en ung oxe, liksom, hot prospect, en som skulle liksom, bli en riktig oxe, vill jag säga. En ung oxe skulle lära sig. Och då tog de ett dubbellock, och så satte de det på den lilla oxen och på den stora. Den stora var liksom stor, stark, bufflig, rutinerad, den visste vägen, den rubbar man inte på. Testa rubbar oxen. Och så var det en liten oxe, en kassa som var den här bak i kyrkan, som springer lite dit, och lite på väg där, och lite där liksom, och liksom. Men om den lilla oxen går i ok med den stora oxen, då går det ju framåt ändå. Den lilla oxen försöker liksom dra åt sidan, men till slut går den tillsammans med den stora oxen, och till slut så lär den sig vägen. Hur det ska gå. Jag vet inte hur du känner i ditt liv. Om du känner att du har full koll på hela ditt liv, hela din framtid, allt som kommer hända, alla yttre omständigheter, vilka sjukdomar som kommer framöver, vad som kommer hända i din familj. Känner du att du har stenkoll på allt det där, då tror inte jag att Jesus åker någonting för dig. Men, känner du att du inte har det? Utan vill gå tillsammans med någon som har. Då är Jesus någonting för dig. Då är det någonting som du ska ta på dig. För han är en oxe, om man får säga så. Som har koll. Som vet vägen. Som vet precis vart vi ska gå. Och du får följa honom. Det är en sån grym bild det här. Som Jesus ger till oss. Som jag tror vi kan fatta också idag. Att vi kan få hjälp att hitta rätt. Att komma rätt. Att gå rätt. Ni vet, den stora buffliga oxen, den tog i tyngden, eller hur? Och den yngre gled liksom ner, och ibland gjorde den inte ens nytta. Det är ungefär som när man tvättar bilen liksom, kanske med småbarn. De står där och kladdar liksom, och där är det en skönt liksom. Ja, men jag tyckte ändå det var roligt. Alltså så här, barnet får gärna vara med för föräldrar älskar. Men det är inte säkert att det gör så jättemycket nytta, annat än fyller faderns hjärta med kärlek. Det är inte alltid så att vi gör så jättemycket nytta. Men vi tänker om vi går i ok med Jesus. Och vet han var vi ska gå. Då kommer vi rätt. Då bär ju han den tyngre bördan. Det är därför oket är mildt. Därför bördan är lätt. Om vi går tillsammans med Jesus. Det är ganska tungt att ha koll på sitt liv. Att fixa sitt liv. Ta koll på sin framtid, att känna det ansvaret, att känna det tyngden. Det är ganska tungt bara. Gud har inte skapat dig för att leva på det sättet. Fixa allting själv, klara dig själv, prestera själv. Han har skapat dig på ett annat sätt. Underbart, men i gemenskap och i närheten med honom. Och han inbjuder dig och mig varje dag att ta den chansen och komma nära honom. Vet du, vi stressar, vi går runt, vi kämpar, vi försöker och håller på när det enda vi egentligen behöver göra. Vi som inte vet vägen riktigt. Vi som inte har helt koll på vad som händer imorgon. Eller nästa vecka. Eller om 10 år. Jesus erbjuder ett jätteenkelt liv. Och ett jättetryggt liv. Gå med mig. Och det här har vi fått om bakfoten ibland. Jesus säger till sina lärjungar i Matteus 4, kom och följ mig, jag ska. Men vi har liksom bara tagit det där jag ska, klippt ut ur sitt sammanhang. Och så kör vi på jag ska. Jag ska vara duktig, jag ska fixa det här, jag ska få ordning på mitt liv, jag ska få till det här jobbet. Sen kan jag följa Jesus. Men det är ju precis tvärt emot vad Bibeln säger nu. Kom och följ mig. Jag ska göra. Vet du, när du följer Jesus, då är det han som ska göra någonting i ditt liv. Och du som följer honom. Du behöver inte ha koll, kontroll, veta allting. Eller kunna fixa allting i ditt liv.
Du behöver bara följa honom. Det låter ju lite för lätt för att vara sant, för att funka. Är det verkligen så? Ja. Det enda vi kan göra är att testa. Ge dig en chans. Släppa lite till Jesus och se om det funkar. Men du ska veta att Jesu närvaro i ditt och mitt liv, det är 1000 gånger mer utvecklande, 1000 gånger mer livsbejakande. Kommer hjälpa dig 1000 gånger mer än alla livscoacher, än alla appar, än alla liksom gör det själv program, fixa till dig själv, få ordning på ditt liv, grejer som vi har. Jesu närvaro är det som förvandlar ditt liv mycket mer än alla än dina och mina försök. Du fixar inte till dig själv för att komma till Jesus, har jag skrivit. Då du kommer till honom för att fixas till. Eller hur, Tobbe? Det var så det var för dig. Men vi ska inte fixa till oss själva. Och sen komma till Jesus. Vi ska komma till Jesus, så fixas vi till. Så hjälper han oss. Så styr han oss. Så leder han oss. Så vi kommer rätt. Det är därför han säger i Matteus 6, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska allt det andra tillfalla er. Eller, om vi går till honom först, då kommer resten att lösa. Varför då? Jo, vi går ihop med Jesus. Vi följer honom. Vi är med honom. Det löser sig automatiskt. Jag vet inte om ni har åkt mycket bil på semestern. Vi har åkt en del bil. Och fram i vår bil så finns det 2 stycken säten. Det finns förarsitsen. Och så finns det kommentatorssitsen. Det kan vara så att det går för fort eller går för långsamt. Man kör om eller man kör inte om så här. Och så kan man sitta där och göra så här. Så här. Och så märker man när man byter plats att när man sitter där, då är man själv likadan, eller hur? Och så man bromsar själv och man så här, för man har inte kontroll. Och jag kan förstå att Charlotta kan känna så när jag kör bil. Okej, men det är som en viss osäkerhet. Det är mycket igenkännande blickar här, det är härligt. Tack för allt det. Jag kan förstå att Charlotta känner så. När jag kör bil, för jag menar, jag har ju inte 100% kontroll. Jag har ju inte alltid 100% kontroll på vägen jag ska. Så. Även om man kan köra GPS, och vi har kört GPS, ta snabbaste vägen. Då åker man på en liten grusväg någonstans i Tjotahejti. Och så som är liksom 45 minuter längre. Hur kan Google Maps föreslå den här vägen? Jag tog ju snabbaste vägen. Ni fattar. Så jag kan förstå att Charlotta kan känna sig lite osäker när jag kör i. Eller på vägen, eller på andra bilister, eller vad det är. Men behöver vi känna oss osäkra om vi låter Jesus ha ratt i våra liv? Måste vi känna att vi måste kontrollera Jesus? Måste vi känna liksom att vi bromsar? Alltså, eller har vi orsak att vara trygga om vi följer honom? Han som har koll på vägen. Han som har koll på allt. Han som vet din morgondag. Han som hade en plan för ditt liv redan innan världen skapades. Så fanns det någonting som var skrivet och tänkt om dig, om ditt liv. Skulle det inte kännas ganska tryggt? Om det var sant, skulle det inte kännas ganska tryggt att ge sitt liv till en sån person som har koll, som har kontroll, som vet, som älskar, som vet precis vem jag är. Vet du, Gud har inte sagt att du ska ta tag i ditt liv och fixa dig själv. Han har sagt att du ska släppa taget till honom. Och vet du vad som händer då när man släpper taget till honom? Och vågar lita på honom. Då får man ro. Ja, då kan man sitta i baksätet. Vi har det bra. Fattar. Finns det en orsak till att jag inte leder oss som är klang? Man kan känna sig trygg om Jesus sitter vid ratten. Om du inte måste kontrollera allting, veta allting och liksom boxa in allting.
utan bara Gud vet min framtid. Jag följer bara honom. Det är det som är det jag gör. Och lita på honom när han kör. Men vi tror att vi måste vara starka, att vi måste fixa, att vi måste leta. Men Bibeln säger att det inte är någon människas styrka eller kraft som det ska ske. Utan genom min ande, det är hans kraft som gör det. Det är sättet att leva. Har Gud inbjudit dig med utgångspunkten från honom, från hans närhet, från hans vila. Tänk om det är sant att det för varje ny dag finns kraft, ledning, hjälp. Om det är sant, skulle du vilja ha den kraften, ledningen, hjälpen? Någon som sitter i himlen och är din största fan och bara hejar på dig. Det står att om Gud är för oss, vem kan då vara mot oss? Om Gud är våra supporter, som det står i Bibeln. Jag menar, vad spelar då allt annat för roll? Alltså han har erbjudit oss ett helt annat liv att leva än när vi presterar och fixar själva. Ett liv i hans vila, ett liv i hans kraft, ett liv där vi inte måste fixa till allting, utan vi börjar med att gå till honom som fixar till allting. Och så gör vi det tillsammans med honom. Är det inte gott att Gud inte vill göra saker åt dig och mig, utan med dig och mig? Han är en sån relationsmänniska, om man får använda sånt uttryck. Oerhörd relationsmänniska. Jesus kanske är en relationsmänniska. Gud är en relationsgud. Ja, Gud. Och Gud är en relation i sig. Ja. Vi går vidare. Låt mig få avsluta med tre stycken personer som levde på det här sättet. Det första är David, kung. Han var en mäktig kung. Han styrde över hela landet. Han hade koll på grejerna. Han visste hur man svingade svärdet. Han var kung. Och jag tänker att han hade mycket mer ansvar än vad jag har. Och kanske vad du har. Mycket mer som låg på hans axlar. Mycket mer ansvar. Mycket mer måste. Mycket mer vardag som tyngde. Ändå säger han så här. I Psalm 55. Kasta din börda på Herren. Han ska ta hand om dig. En liten underbar erfarenhet. Som han är frimodig och säger. Du kastar din börda på honom. Han ska ta hand om mig. Jag menar, vissa tror att Gud var dum i gamla testamentet och snäll i nya testamentet. Men jag menar, alla bra grejer som står i nya testamentet är i princip tagna från gamla testamentet. Kasta dina bördor på Herren. Han ska ta hand om dig. Låt inte det som en schysst bil. Kanske. Jag tror det. Jesus, han hade fullt schema, om man säger. Alla ville ta honom, alla ville klämma på honom, alla ville röra honom, alla ville höra honom, alla ville vara med honom, några ville döda honom. Han hade fullt upp Jesus. Ett oerhört stort ministry över liksom hundratusentals människor som bara drogs i omgången till honom och bara rör liksom och surrade in honom. Han hade jättemycket att göra. Jag är helt övertygad om att han hade 99 bra saker att göra. Ändå står att han hela tiden, gång på gång, drog sig undan från alla sina följare. Varför då? Han ville vara med fadern. Han behövde faderns vilja. Han behövde faderns vägledning. Som människa hade Jesus underordnat sig våra mänskliga konsekvenser. Därför säger han det. Jag gör bara vad jag ser min himmelske fader göra. Sonen kan inte göra något av sig själv. Han gör bara det han ser sin fader göra. Det fadern gör, det är också sonen. Jag tror på Jesus som har sagt att vi ska leva i hans efterföljd, att vi ska följa honom och göra som honom. Då tror jag att det är en bra start. Ett bra sätt att leva. Att inte börja med sina 99 grejer, utan ta Guds 100 grejer. Istället för att göra 99 bra grejer, att göra den grej som Gud vill att jag ska göra nu. Jag tror att vi bränner ut oss mindre. Jag tror att vi sliter ut oss mindre. Jag tror att vi mår bättre. Framförallt så tror jag vi upplever närheten till Gud inte som en börda och en tyngd, utan som en relation med kraft. En vila. Petrus, han var ledare för den första församlingen. Och han säger så här i första Petrus 5.
Ödmjuka er därför under Guds mäktiga hand, så ska han upphöja er när tiden är inne och kasta alla era bekymmer på honom. För han har omsorg om er. Alltså, bilden som framträder i Bibeln om vem Gud är, vem Jesus är, det är inte en Gud som vi ska hjälpa, som vi ska fixa, som vi ska ordna en massa saker kring. Det är en blödande Gud som öppnar sin famn och säger välkommen hit, kom till mig, var nära mig, så löser vi det tillsammans. Det är Gud, sån är Gud, och som vill han vara i mitt liv, som vill han vara i ditt liv också. Vet att Petrus, det står att han var mitt i en väckelse. Han hade varit i Lydda och bodde där lama, ganska häftigt. Han hade varit i Joppe och uppväckt en död kvinna. Också ganska häftigt. Oerhört häftigt, kom igen. Yes. Så mitt i väckelsen, alla vill ha en bit av Petrus. Han har värsta läge liksom. Så står det att han går och ber. Slösa bort tiden, slösa bort tillfället. Vilken loser. Man ska ju smida innan järnet är varmt, eller hur? Så att han gick och bad. Så någonstans mitt i det här kände han bara, jag måste bara få leva i vila. Jag måste bara få leva i gemenskapen med min fader. Jag måste bara hämta kraften. Jag har det inte själv. Jag fixar inte det här själv. Men det behöver jag inte heller göra. Jag går upp på taket för att be. Och vad andlig han var. Vilken duktig apostel. Han var stark och tog sin andning. Alltså, jag tror att det är precis tvärtom. Jag tror att han kände sig svag. Jag tror att han kände sig trött. Det var därför han bad. Han bad inte för att visa upp hur stark han var. Han bad för att komma till Gud. För jag måste ha din kraft, Gud. Jag måste ha din hjälp. Jag vet ju att det inte är min styrka som det sker genom. Utan det är genom din ande. Kommer din ande. Så det som händer Petrus är att han mitt i väckelsen, mitt i två riktigt starka mirakler som han får utföra, tar han en paus. Han väljer den hundrade saken. Istället för de 99 bra sakerna, så väljer han den hundrade saken. Det som händer är att han får ta evangeliet till ett helt nytt sammanhang. Nej, ingen trodde på honom innan. Ingen hade mött Jesus. Han fick komma in i ett helt nytt sammanhang. Men han hade kunnat gjort 99 bra saker, hade säkert varit bra. Men han hade blivit stressad, han hade gått i egen kraft. Han började istället med att komma och Gud, jag måste ha dig. Jag måste ha din kraft. Och behöver din vila. Och i relationen med Gud så sa fadern, du ska inte vara här. Även om det är veckan så här, du ska gå dit. Även om det finns mycket att göra här, ska du strunta i det? Jag kommer att ta hand om det. Du ska gå dit. Så får han gå till Cornelius. Folket börjar tala i bönespråk i tungotal innan han är klar med sitt predikan. Den heliga ande avbryter honom innan han har gjort sin frälsningsinbjudan. Alltså han är tvungen att göra frälsningsinbjudan. Han är tvungen att döpa. Han har liksom ingen val. För han gick i Guds kraft. I Guds plan. Jag tror att det är mycket mer välgörande i vår ande, kropp och själ. Och vi slutar försöka göra de 99 sakerna. Vad gör en hundrare? Kanske kommer det knaka i vissa saker. Men i alla fall så får vi gå åt den planen som Gud har för oss. Jag vill utmana dig om du vill. Nu har vi en bönevecka. Ta tid, stilla dig och vila inför Gud. Bromsa in. Försök inte prestera. Umgås med dig. Det första Jesus kommer ge dig en vila när du kommer i ordning. Och jag hoppas att du ska få njuta av ett underbara vila den här veckan. Känner du att du vill ha draghjälp så kom på tisdag kväll. Kom om det är tisdag, onsdag, torsdag, fredag klockan 6 som du vill. Så ber jag tillsammans. Men kom inte för att prestera. Kom för att umgås med dig. Kom för att få hans riktning, hans vägledning. För då börjar han kalibrera ditt liv. Då börjar han vara den där ledaroxen som hjälper dig där. I närheten och gemenskapen med honom kommer mycket av det du bär som är bördan att falla platt i marken.
Och du kommer känna att följa Jesus som är dig. Vi ska sjunga lite nu här strax och Martin ska spela lite i bakgrunden. Så ska vi göra lite så här kom till Gud grej. Om du vill kan du bara få sätta dig bekvämt, du kan blunda. Bara ha en stund med Gud. Jag kommer att läsa till dig, känn bibelord. Och du kan bara stilla dig och bara njuta av hans närhet. Jesus, jag tackar dig för att du har öppnat hela din famn så brett du bara kan för oss. Hela din himmel. Tack att du lät dig spikas upp på korset här, Jesus. Av kärlek. Tack dig för den seger som du gjorde där. Den bröt muren till himlen. Den öppnade dörren. Den skapade vägen till gemenskap. Tack att vi tror på dig. Få öva oss och gå på den vägen just nu. Till dig. Bli stilla och erfar att han är Gud. Han älskar dig. Bli stilla och erfar att han är Gud. Bli stilla och erfar att han är Gud. Bli stilla och erfar att han är Gud. Stilla och erfar att han är Gud. Bli stilla och erfar att han är din Gud. Bli stilla och erfar att han är Gud. Bli stilla och erfar att han är kärlek. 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 Jesus är här just nu, tillsammans med oss. Han är inte långt bort, han är nära. Precis vid din sida. Redo att möta dig. Redo att komma nära dig. Fylla ditt hjärta. Ge dig smak på hans underbara närvaro. Precis nära, precis hos dig. Precis framför dig är han just nu. Hör hans röst. Kom till mig alla ni som arbetar och bär på tunga bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lära mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är mild och min börda är lätt att bära. Tack att vi får komma till dig, Jesus. Tack att du är god mot oss. Tack att du vill ge oss din vila. Att du vill börja med att bekänna oss. Att du vill börja med att ge oss kraft det vi behöver. Herre, vi vill göra storverk, Herre. Herre, vi vill ta ditt goda budskap. Din kärlek, Herre, till nya platser, Herre. Men vi vill göra det utifrån din kraft, utifrån din närvaro, utifrån din vila. Här tar jag dig att få vara i hans liv, leva med.
tempel här. I den majestätiska staden för oss. Åh, vad jag längtar. Och vi längtar efter det här. Att få komma hem här till dig. Att få landa hos dig. Att få börja hos dig. Du som är våran Gud. Låt oss få börja oss under dig och under din väldiga kraft. Och veta att då går vi till dig i din väldiga kraft. Så den som sitter här i gudstjänsten just nu och säger, tänker att, säger för sig själv att, det här som jag har gjort, det hindrar mig, det går inte. Jag kan inte komma nära Gud nu. Kanske sen om ett tag, men inte nu. Tackar dig för att det inte finns någonting som kan skilja oss från dig här. Om vi vill, om vi sjunger, då är vägen öppen. Vägen öppen för förlåtelse, kraft, vila, hopp. Vägen till dig.